I wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me, yeah, you know me, like nobody else. Alltså, ser ni vilken miljö jag befinner mig i? Jag önskar att den här videon, att ni kunde känna doften. Det är en väldigt speciell doft när ramslöken blommar. Alltså det påminner lite om vitlök, fast mycket, mycket mildare. Mycket speciellt och helt underbart. Ja. Hej på er! Ni som inte känner till den här kanalen sedan tidigare eller är nya här, så heter jag Annika Eljeskog. Jag bor på heltid i min husbil som jag kallar för Lilla Fina. Och hon står parkerad på en parkeringsplats här uppe. För jag har begett mig ut mitt i det här enorma havet av ramslök. Jag har aldrig sett något liknande. Jag befinner mig på Munkängarna naturreservat uppe på Kindekulle. Och nu blommar det för fullt. I helgen så arbetade jag 26 timmar lördag och söndag. Jag tycker jag har världens bästa jobb. Men jag har blivit alltså rätt trött efter en sån lång helg. Så jag behöver vila och återhämta mig. Idag är det tisdag. Igår så gjorde jag inte många knop. Och vet ni vad? Jag hade tur för det började regna. Alltså jag som har längtat efter fint väder hur mycket som helst. Känner att jag inte har riktigt... Om solen skiner och det är så här vackert. Nu har jag tagit på mig en tröja. Det är bara för att jag sitter i skuggan här. Så det är lite sådär småkyligt. Men när solen skiner och det är jättevackert, då har jag inte riktigt samvete eller ro att ligga på soffan och inte göra någonting. Och jag behövde verkligen det igår. Jag behövde ta det jättelugnt. Men vet ni vad jag tänkte på när jag låg där på min soffa? Det var, jag tänkte att, alltså jag är så lyckligt lottad. För jag kan välja vad jag vill återhämta mig. Jag vill välja vilken vy jag har från soffan. Nu har jag stått på två olika ställen. Första natten sov jag direkt. Jag åkte på söndag kväll direkt ner till Vänern. Och stod på en vanlig parkering i Lidköping. Och igår så såg jag att en vän som jag har träffat bara en gång tidigare som bor på heltid i sin husbil. Hon var här uppe på Kindekulle. Så vi fick kontakt och jag åkte upp och hälsade på henne. Så i natt har vi stått i Råbäcks hamn. Jättevackert också. Men jag, alltså det är väl så här, när man träffar folk som man klickar med så kan man faktiskt prata en stund. Sen kan man säga, vi ses lite senare. Nu blev lite senare först idag, för vi var nog trötta båda två. Och på söndag ska vi få hälsa på i hennes husbil. Jag tänkte i alla fall på det här. Alltså jag är så lyckligt lottad att jag kan välja då. Jag har sett vatten, jag har sett solnedgångar.
Även igår, fast det regnade under dem, så var det en fantastiskt fin kväll som jag kunde titta ut. Jag var ute en liten snabbis och filmade det här. Men för alltså, timmar och timmar låg jag bara och gjorde ingenting. Och det var så skönt. Men ändå så tänker man ju lite. Och då tänkte jag på det här att jag är rik. Alltså jag är rik på allt annat än pengar. För pengar har jag knappt. Men det här att jag behöver vila och återhämta mig, som jag tror att jättemånga av oss behöver. Och kanske är dåliga på att göra med tanke på hur många som bränner ut sig. Så när jag är inte på mitt arbete så kan jag unna mig att inte göra någonting. För jag har ingen trädgård som ska tas hand om. Jag har inget hus som ska tas hand om. Visst, det är lite pyssel med lilla fina. Men alltså, jämfört med ett hus så är det pyttelite att ta hand om egentligen. Och när jag ska ta hand så kan jag liksom göra det under en dag. Alltså tömma toan och fylla vatten och se till att jag har gasol eller skruva på något om jag behöver det. Men nästan alltid jag är ledig så kan jag vara ledig. Och det är en lyx och en rikedom tycker jag. Jag känner mig otroligt rik som har råd att göra det. Men det beror ju på att jag inte har några saker längre. Jag har ju minskat ner. Finns ju ett populärt ord för det här att vara minimalist. Leva väldigt enkelt. Jag vet inte om jag tänkte på det från början att jag lever ett minimalistiskt liv. Utan det var ju det här att jag ville leva enkelt. Och dra ner mina kostnader. Men inte, alltså, dra ner på allt egentligen förutom de här upplevelserna. Jag ville använda min tid till upplevelser. Och det är ju ett val jag har gjort. Och jobbat emot. Alltså jag har ju lagt, alltså det här är ju, det är ju en process som har pågått under hela mitt liv kanske. Jag vet inte. Men det är ju, jag har hela tiden sökt frihet på alla möjliga sätt. Jag var ju hemma i nästan 20 år med mina barn. Alltså, jag behövde inte gå till ett arbete och det var ju otroligt tacksam för. Jag är tacksam nu med. Men sen så är ju liksom normen den att man ska jobba. Det var inte så länge sedan nu så träffade jag en bekant som var orolig för mig med tanke på min pension. Han sa, Annika, hur ska det bli med din pension när du jobbar så här lite och lever så här? Och jag sa, alltså den är ju redan körd för jag var ju hemma i så himla många år. Men så tänkte jag också, och han såg liksom skräckslagen ut. För han hade ju jobbat i hela sitt liv, är pensionär nu, för att vara pensionär. Och sån är inte jag. Och jag förstår att jag tar en risk. Jag har tagit en stor risk. Men tack och lov så är jag så, alltså jag har ju levt på så lite pengar väldigt, väldigt länge i och med att jag var hemma under alla de här åren. Så för mig är det ju ingen stor risk. Alltså jag är helt säker på att det ordnar sig. Och skulle jag inte kunna leva på den lilla pension jag får i Sverige, då får jag väl flytta till ett land där det är billigare att bo så jag klarar mig. Jag pratade med en annan kompis för ett tag sedan om det här med att ta risker. Och att jag är risk. Alltså jag gärna tar risker. Och så funderar på varför är jag sån och sådär. Och jag vet egentligen inte vad jag har fått det ifrån. Men för mig är det så här att alltså det finns inget val. Om jag vill ha den här friheten, leva enkelt, minska ner på alltihopa, så måste jag ju ta risken att inte jobba så himla mycket och spara till min pension. Jag måste leva nu, så det är
otroligt värdefullt för mig. Och därför är jag villig att ta de här riskerna. Och många säger till mig att jag önskar så att jag vågar leva ditt liv och sådär. Och när vi pratar om det så minnar det ofta ut i det här att man vill ha kakan men samtidigt äta den. Och jag har väl offrat en del för att ta mig hit. Men för mig, jag ser inte det som ett offer. Jag ser det bara som tack universum att jag är skapsån. Så att jag inte kan leva om jag inte lever ett liv i största möjliga frihet. Det finns inga alternativ för mig. Och då blir det ju inte en risk heller. Ja, det blir bluddrigt här. Förstår ni vad jag menar? Att för att få det man vill så får man offra, fast det kanske inte är en offer. Men det blir en risk man tar. Ja, snurrigt det här. Men vad jag också vill passa på i den här filmen och säga, det är att i höst, jag kommer lägga upp en länk här, så kommer jag att hålla en föreläsning via Studieförbundet Vuxenskolan i Sjuhäradsbygden. Och det kommer vara ungefär en timme där jag pratar om att minska ner, leva minimalistiskt, leva enklare. Hur jag vågade ta steget och flytta ut i min husbil. Så är du intresserad av att hänga på den föreläsningen så kommer den kosta 195 kronor. Jag kommer finnas där i alla fall en och en halv timmas och svara på frågor och så. Men länken kommer finnas som beskrivning här. Så är du minsta nyfiken på hur jag gjorde, hur jag gick från 350 kvadrat till ett rum och ratt och processen dit, så är du varmt välkommen till den här föreläsningen. Redigerar Annika. Jag har suttit och försökt redigera filmen uppe som jag tog när jag satt uppe i Ramslöksängarna och pratade. Och jag har förflyttat mig därifrån. Nu har jag kommit till Österplana, Hed och Vall. Och ni ser, där står lilla fina. Fast nu är det ju bak och fram på. Kommer det vara där sen då? Jag vet inte. Men ni ser den i bakgrunden i vilket fall som helst. Och jag har suttit här i solen. Och alltså det är så underbart ljuvligt med sommaren. Men jag... Det blev lite bluddrigt när jag satt där uppe och pratade. Så jag vill göra en förtydligande om att jag känner mig rik. Jag känner ju mig så ofantligt rik på allt annat än pengar. Så kommer nog mitt liv se ut. Om jag nu inte blir stor YouTube-stjärna och tjänar mycket på detta. Men det är inget, jag håller inte andan under tiden om man säger så. Det är inte ens säkert det kommer i närheten av det. Men drömmar kan man väl. Och det är väl det handlar om. Alltså jag hade en dröm om att leva rikt. Och fullvärdigt liv. Alltså där jag känner mig hemma, där jag känner mig själv. Alltså där jag känner mig hemma. Det blir inte bättre det här. Och då är det ju inte svårt att ta beslut som gör att man inte blir rik på pengar. Alltså för mig är pengar, det är något som kommer och går. Och det ordnar sig alltid. Allting ordnar sig. Och jag är ju så otroligt tacksam att jag är anpassningsbar. Jag kan koka soppa på en spik. Och det är värt det. Det är värt varenda krona jag inte har. Att kunna leva det här fria livet. Och det är därför jag känner mig rik.
Och jag vet att folk kan bli rädda utav den här friheten. De flesta kan inte ens tänka sig det, så de blir bara rädda för att de får panik av att tänka att man kan vara så oansvarig eller jag vet inte riktigt vad de tänker. Men jag kan se liksom skräcken i deras ögon. Och över att inte ha ett bankkonto fullt. Och jag har ju inte den skräcken. Utan jag tänker, jaha, hur gör vi nu då? Och så anpassar jag mig till det. Det är alltså, det är inte svårt tycker jag. Det är absolut inte svårt, för det här är värt så mycket mer. Alltså, jag har nog aldrig haft större svårigheter att formulera mig än jag i den här videon. Jag skyller på ramslök och värme och solsting kanske. Ja, det ska bli spännande att se om någon fattat någonting vad jag menar. Jag lägger ner. Men jag tänkte, nu har vi ju varit och hälsat på där uppe vid ramslöken. Så tänkte jag att jag skulle ta och gå en promenad här. För vet ni vad som finns här? Även om jag har tagit med er hit förut, så hade ju inte orkidéerna börjat blomma. Så jag tänkte att jag ska gå tillbaka nu och laga lite middag eller kvällsmat. Och sen tänkte jag ge mig ut och se om vi hittar orkidéer och salamandrar. Så får det bli avslut. Men jag har en liten grej till jag vill visa här inne i filmen. Och det är i måndags så händer det något väldigt, väldigt, väldigt stort i mitt liv. Och lilla Finas liv. Det var en fantastisk dag. Fast att jag var hur trött som helst efter jobbet, så kom jag på att den natten hade det varit väldigt varmt. Så kika på det stora som har hänt. Jag tänkte att, alltså, mitt fantastiska vintertäcke. Jag har inte vågat plocka ner det. För det, alltså, det är baske med inte många nätter som jag varit utan att slå på värmen. Men nu, 3 nätter i rad, det har ju varit jättevarmt på dagarna. Så har det varit så varmt så att jag definitivt inte hade på värmen. Jag har till och med öppnat. I natt sov jag med takluckan öppen. Och sen, jag har ju en lucka här. Och så, vet inte om ni ser. Men jag fick ställa upp den och sova. Ja, det är varmt. Men då kom jag på, vintertäcket, det ska man ju inte ha kvar. Så jag tänkte ni kunde vara med när jag tar ner detta. Det var länge sedan. Hej då vintern. Så fantastiskt. Nu tjockat underbara täcket som jag har haft så god nytta utav hela långa vintern. Det känns som jag får ett betydligt större hem. Fönstren är öppen, dörren är öppen. Och jag kommer kunna sitta här och välja om jag vill se ut på kvällarna. Problemet är nu bara vad jag ska göra av det här täcket. Men det ska jag nog kunna knulla in i garaget. Alltså det är riktigt tjockt. Man förstår att det har hjälpt mig. Men idag är det 7 juni. Tänk att det tog så lång tid. Men nu, voilà! En ny utsikt, ett nytt hem. Nu är det inte så vacker utsikt här. Åt det hållet.
Men däråt är det fantastiskt fint, för där är Vänern. Och jag får sätta upp den här också. Jag gillar ju det här med färger och lite såna här grejer. Ja, vi får väl se. It's been too long since I heard.